faller så är valtan. Här har vi ju sålt och valtrat, men vi har en bit där borta som ska valtra sig mot det. Vi har kanske gräsrö där borta. En kul grej. I söndags, alltså igår kväll när vi var igår, vi satt potater, det har ni sett. En kul liten grej var att jag harvade ju en film. Jag gjorde en film om harvning, ni kommer få se den. Och då satt jag ute i myr och harvade, och det var ju förmiddagen, middagen eller någonting. Och det var kallt ute. Det var fliströja som ni såg i den andra filmen jag sett. Så var jag hem här och åt det. Och åt halv tre, tre. Så där så tog det en halvtimme att äta, och så skulle jag och sambon åka ner till Klinte, köpa lite mat, lite annat, förnödenheter. Och när vi kommer ut på den här halvtimmen, då kände vi att fan, det är något som inte stämmer. Och då var det att, då hade det börjat släga hem, så det var lite varmare. Så när vi satte potater där på kvällen, då var det nästan så där, så den hade kunnat kasta av sig tjocktröja, för det var inte kallt, det var nästan en akvavt ostvärme där i stunden. Så nu, gott folk, får ni se mig i kört att alla håller kanter ta framöver, och det får ni bara stå ut med, och ni får stå ut med vita ben, för det är någonting som jag har. Så, och vi lägger om och skramlar med välten. Och det är så här. Ja, vi har ju då gjort en insåt med gräsfrö här. Och det är det som jag vältrar ner nu då. Vi har ju vältrat spannmålen för det jag har det här från början. Men det är ju insåt jag vältrar ner. Och som ni ser här så är det ju sandmark. Väldigt flyktig mark här. Och där ute är det ännu mer sand. Och det är ju så här, då kanske ni funderar på varför vi vältrar. Jo. Det är ju för att trycka till paketer i markytan, så vi försöker bevara en del av fukten i marken som har kommit. Så det är det. Sen har vi ute i här, uppe på kanter och åsen här, så har vi ju en del sten. Och mindre sten, där slår vi ju ner med välten utan problem. Men så har vi lite större sten, så jag har med mig stengrepen. Så jag kan kasta med lite sten. Och då är det säkert någon som funderar om man har inte redan plockat sten. Jo, jag har plockat sten innan jag gick på med första såmaskin här. Då var det tumen vi körde med. Men när vi sådde gräsfrö, så sådde vi den med stegstätten. Och där ser du görselbilder på den. De är ganska hårda, så de rycker upp annat skräp ur botten, så att säga. Och då får den upp sten och annat. Så är det ju. Så därför har stengrepan med mig. Och här är det liksom pulvermos deluxe. Det ser ni ju nu. Att det är verkligen pulvermos, det är mycket sand. Och det är ju också en, inte bara för att trycka till och gärna till sten, utan även för att få lite bättre förhållande och skör det här sand. För det blir ju lite wavigt om det så här så.
ska vi kolla vad det är för sten jag pratar om som jag plockar bort. Det är alltså såna här modellen. Den här som är så i knytstor näv, det knappar jag ner med bältet. Det är ingenting jag håller på att plocka till dödagar. Här har vi höstbetet som ni ser. Det här. Och vi sprider ju som sagt kvävet sent jämfört med många andra. Vi sådde sent jämfört med många andra. Det ser. Oförskämt bra ut. Det är alltså, vad är det? Det är knappt 14 år sedan vi spred kvävet här, tror jag. Och det är ju som sagt, det har varit kallt, det har varit om man hit och dit. Så då sket vi och spred för det. Sen har vi gått ut med att vi kör med kalksalpeter, inte N27. Så det här är ett test. Jag tycker det ser. Som sagt. Jävligt bra ut. Och det ser bra ut på de andra ställena vi har också sprejat kalksalpeter. Det börjar komma lite viol och lite annat ogräs här. Det är lite samma på andra sidan. Och sen har vi sprejat två vallor med kalksalpeter. Och de har också bara smack. De kommer skitfint. Så det här kommer bli ett roligt experiment i år med olika typer av gödningar. Däremot ska jag säga att jag har fått något erkännande från vissa växtodlingsförsäljare. Att ja, kalksalpeter är nog inte så dum. Men sen finns det för och nackdelar med kalksalpeter. Men genom att vi tillför PK-gödning på hösten. Och sen att vi har på vissa ställen så vi kör med animalisk görsel, antingen flyt eller fast form. Så får vi inte en avreducering på PK:n. Det är det som är problemet, om du bara sprider kväve så har du ju inte PK-värdena med sen. Men ja, det är bara att köra. Och nu har ni varit med och sett när vi gör vältrar. Som ni ser, det är dammigt, skitigt, jävligt. Men det hör till. Men puss och kram på er. Vi hörs. Hej!